Hejsan, Tommy Poulsson Parts här. Idag ska vi ha lite service av hydraulsystemet på den här traktorn. Vi ska titta hur filtren ser ut, vi ska byta hydraulolja och på slutet ska vi prata lite om fri retur i hydraulsystemet. Men jag börjar med att göra den strömlös och bryter huvudbrytaren. Vi ska börja med att tappa av all olja från hydraulsystemet och när man gör det så är det viktigt att i det här fallet ha sänkt ner lastaren och även sänkt armarna i jordbrukslyften bak för att så mycket olja som möjligt ska vara i tanken nu när vi tömmer den. Så då tar vi ut bottenpluggen. Så där. Nu får oljan rinna ut. Det är mellan 25 och 44 liter i. Det beror på hur mycket man har i tanken, men det är ungefär den mängden. Så jag har tagit höjd för det och har ett rejält kar under här. Man ska även tappa bak. Det ska vi visa sen när vi har fått tömt tanken. Där är lite olja bak i själva lyfthuset. Och där finns även ett returfilter. Så där, då ska vi försöka att dränera det här hydraulhuset här bak. Och det har en egen avtappningsplugg här. Som är lite trixig att plocka ut, men ska försöka. Den sitter så dumt till så jag har varit tvungen att göra en liten plåtränna här som oljan kan rinna i. Det gäller ju inte att glömma något av ställena där det finns olja i det här läget utan dels som jag sa tidigare har sänkt armarna och även dränera här bak. Nu ska vi ha loss returoljefiltret som sitter på vänster sida om hydraulpaketet här bak. Så nu får jag använda en filtertång till det. Så där. Nu ska vi sätta dit det nya returoljefiltret och då smörjer jag in packningen lite så att det går lättare att dra dit det. Och vi använder ett Donaldson-filter här. Man drar ju bara åt med handkraft. Inga verktyg. Så där. Och man gör ju ren tätningsytan innan man monterar filtret. Då sätter vi tillbaka bottenpluggen i tanken här. Jag inte glömmer det och börjar fylla på. Där. Nu när vi har tömt systemet så ska vi också titta hur det står till med sugsilen som sitter här inne. Så vi plockar fram den. Nu har jag lossat slangen här som ansluter sugsilen till sugledningen.
Och nu tar vi loss själva flänsen som håller sugfiltret. Då har vi lossat alla skruvarna. Då ska vi plocka ut. Se om vi kan plocka ut själva filterhållaren. Man får ta det försiktigt. Det är precis så det går att få ut den. Och här har vi alltså sugfiltret. Som inte var så farligt tycker jag. Jag har sett sådana som ser mycket värre ut. I sugfiltret så kan det fastna allt möjligt. Om traktorn körs in och ut, till exempel i en varm lokal och så ut i kylan, så kan det bli omslag. Och jag har sett exempel på när det fryser till is i det här filtret. Och då får inte pumpen olja. Och har man otur kör man ihjäl hela pumpen då. Så det är rätt viktigt att det här är rent och i ordning. Men nu när jag ändå har lossat det så tror jag att jag ska byta det i alla fall. Då har vi gjort ren flänsen som filtret sitter i från packningsrester. Då ska vi även torka av lite här på tanken där flänsen ska sitta monterad. Packningen som man använder här är av kork och det innebär att man får inte dra de här skruvarna för hårt utan lite lagom bara. Och sen har vi det nya sugfiltret som vi ska montera här. Nu får man ju ta tag i den inre flänsen då så man inte drar sönder själva filtret. Sen lägger vi dit packningen. Och så får man försöka lirka dit filtret igen. Så ska rören träs i varandra. Och sen får man sätta tillbaka skruvarna. Så där, nu har vi dragit dem lite lagom. Då är det bara slangen som ska träs tillbaka igen. Vi ska se så att vi får den på mitten där ungefär. Nu har vi monterat tillbaka flänsen med filtret i. Dragit de fyra skruvarna lagom hårt med tanke på korkpackningen. Trätt tillbaka slangen här över skarven på mellan rör och fläns och dragit åt slangklämmorna. Det är ju bottenpluggen som vi hade ur för att tömma ur hydraulhuset. Och nu har vi monterat tillbaka den igen. Så nu är det färdigt att fylla på hydraulolja. Påfyllningen på BM650 den sitter ju i golvet i hytten. Och då finns det en rund lucka här som man kan ta bort. Och här under ser man locket till hydraultanken. Så nu får jag ha en nyckel att ta loss det med.
Så där, då har vi fått ur pluggen och nu är det färdigt att börja fylla på. Nu är det dags att fylla upp och då använder jag OKQ8s traktorolja T1000 i 10-30 utförande. Nu har jag fyllt upp den i en dunk här, eller i en kanna här, så nu är det dags att fylla på. Så där, nu har vi fyllt upp tanken och nu måste man starta upp traktorn så den får pumpa runt oljan och sen får man kolla nivån i tanken igen. Det finns ju nivåglas i tanken så det är lätt att se. Här ser vi nivåglaset, det är under av dem. Och här kan man ju ana att det är olja innanför. Går vi då upp och filmar och tittar på det övre glaset så ser vi att nu har det sjunkit ner där efter att jag startade. Nu har den pumpat bak olja till hydraulpaketet längst bak och nu får vi fylla på tills vi är mitt i nivån här. Nu har vi kollat så nivån är uppe vid det övre glaset och då sätter vi tillbaka korken här, eller tanklocket. Så där har vi dragit åt den. Då är det dags att sätta tillbaka luckan i golvet. Så, då var oljebytet klart. När vi ändå håller på med hydraulsystemet så kan jag passa på att säga några ord om den så kallade fria returen tillbaka till tanken. Det är något man pratar om ibland och den här traktorn hade inte fri retur tillbaka som standard. Den hade ett dubbelverkande uttag här med två snabbkopplingar. Och ett enkelverkande uttag här som jag har använt som tipputtag. Sen är den kompletterad med ytterligare en snabbkoppling här. Och det är en fri retur. Den går via den här slangen som syns här. Tillbaka in till en speciell anslutning i det locket som finns på hydraulpaketet här bak. Och anledningen till att man vill ha en sån det är att den går inte via någon regleringsventil eller riktningsventil som de här uttagen gör. De sköter man ju med spakar inifrån hytten. Och då finns det alltid en risk om man använder ett sånt som returuttag att man kommer åt spaken och så stänger man returen väldigt hastigt och ofrivilligt. Det här uttaget, det går inte via någon sån och då kan man inte stänga av det ofrivilligt. Och det har betydelse till exempel om man kör med en skogskran, en vagn med kran på. Och då kan det vara väldigt olämpligt om returuttaget råkar stänga av sig. Det blir väldigt häftigt stopp då. Och då ska jag visa vad som kan hända. Om man då kopplar till exempel en skogsvagn och kör den kranen och så säger vi att man har en tung stock hängande i kranen så håller man på att sänka den stocken. Och om man då ofrivilligt stänger returen tillbaka till traktorn så blir det ett väldigt häftigt stopp. Och då kommer ventilen som manövrerar kranen. Nu är inte det just en sån här ventil, men jag visar ett ventilpaket bara som ett exempel. Då kommer det att stängas den här förbindelsen som ska gå till tank då. Den kommer ju att blockeras häftigt. Om en tung last som en stock håller på att sänkas så kommer det uppstå ett väldigt högt tryck i den här sidan av ventilen.
som ju avsedd för trycklös retur. Det är alltså inte meningen att det ska uppstå ett så högt tryck där. Och då kan ventilen helt enkelt spricka här. Har man dessutom ett returfilter monterat på väg tillbaka från kranen till traktorn, då utsätts ju det också för det höga trycket eftersom det har blivit stopp vid traktorn. Och det här filtret är inte gjort för sådana tryck. Då kommer det att förstöras. Och oljan kommer att läcka ut här. Så det kan bli ganska allvarligt, för att om en sån här ventil går sönder så kan ju delarna fara iväg och skada någon. Och oljan sölas ut, och allt det där kan man slippa genom att ha en fri retur som man inte kan blockera ofrivilligt. Återigen så har vi det fria returuttaget här som går via en slang direkt ner i ett utrymme här nere i hydraulen här bak som är avsett för returolja. Finns ingenting på vägen här som kan hindra flödet. Här släpper jag också returoljan ifrån lastarens ventilpaket. Den går via en T-koppling in i samma utrymme. Det här locket som sitter här, det var inte det som satt från första början, utan ett lock som BM har tagit fram för att just ha en anslutning extra för retur. Så uttaget rakt ner i locket här, det fanns inte på originallocket. Och man har väl kommit fram till att det utrymmet under där, det är lämpligt att oljan kommer in just där. Och det sitter ju ganska nära returoljefiltret som sitter här borta. Gör man ett sånt här uttag på traktorn, och det är ju olika på olika traktormodeller var fri retur ska släppas, så kan man undvika en del följdproblem som annars kan uppstå. Det finns ju de som gör en fri retur rakt in i tanken, och det kanske är enda lösningen i vissa fall. Vad som är väldigt viktigt då är att släppa in returen under oljenivån i tanken. Man ska inte släppa uppe på toppen i tanken. Kommer returoljan att strömma in där så bildas det skum i tanken, och då får man ju massor med luftbubblor i oljan och en svajig gång på hydrauliken som man kör. Ska man köra en kran så kommer det inte att bli någon precision i det. Så returen ska släppas in lågt i tanken om man är tvungen att gå på där. Så där, det var några ord om hur man byter olja i hydraulsystemet, byter filter, gör en sugsil eller byter sugsil och eventuellt monterar en fri retur om man har behov av det. Lycka till med era projekt. Hej då!